Var är vi nu då? Nu är vi i Moradabadab. Oj, och här kommer våra. Vi är alltså i en liten håla i middle of nowhere. När vi åker hem ska Mona spela in vägen. Vad har Mona gjort? Mona lägger i baksätet på bilen, för Mona har varit jättesjuk. För Mona har varit lite åksjuk. Ett fantastiskt hotell. Alltså, det här det är helt otroligt. Här ska vi bo. Här ska vi bo. Det här är lite svårt att föreställa sig. Det är svårt att föreställa att staden är en liten... Det är en fabriksstad. Det är bara fabriker här. Här är ju den där computern som vi... Ja, här måste man alltid gå igenom. Jag fattar inte ens att det piper alltid, men man får ändå gå igenom. Här, alltså det var otroligt. No, här kommer man åt.